Hyundai Cup 2011. Vad är förutsättningarna för årets kappsegling? Ja, förutsättningarna vädermässigt är ju fantastiska. Det är högtryck och de pratar om 25 grader ungefär. Vi ska få bra vindar uppåt en 9-10 sekundmeter per sekund. Vi har valt den långa banan i år över start inne i hamnen här i Nynäshamn och även mål i hamnen där vi kommer att ha spikare som kommer att informera publik och så vidare, vem som startar, vem som kommer mål och så vidare. Ikväll är det middag för allesamma, Wallmans salonger kommer hit och uppträder. Vi har, ja, du kan öva på att skjuta på med hockeyklubbor och se hur fort du kan skjuta och så vidare. Så att det är en mängd olika aktiviteter. På samma gång som det i hamnen är även skärgårdens dag. Så vi räknar att förutom en 400 seglare så kommer det att vara över 10 000 människor som kommer passera här genom området. Full fart på förberedelsen. Vad höll ni på med här? Ah, du ser ju den här. Vi är rädda att den här sprinten ska vandra ur. Så att den här ser ju lite ego ut. Så ska jag byta den. Det är det vi håller på med. Sista minuten förberedelse här. Absolut. Det är ju start här om en halvtimme. Precis. Vi skiter i det här om vi inte får ordning på. Då får vi hoppas att det håller. Det är bara tejp alltså. Det var där det började. Jag har min parallellslalompolare Niklas Karlsson. Vi brukar segla runt med den här båten. Vi seglar den på Gotland runt, bland annat också two-handed. Just idag får vi nog ett tillökning. Vi kommer nog vara tre idag på det här racet. Vad är det för båt? Admiralty 30 heter båten. Det är en vidareutveckling av en båt som heter JS9000 egentligen. Som det finns några stycken om i världen. Det finns sex byggda i alla fall. Men det här är den enda i Sverige vad jag vet. Den ser snabb ut. Är det ert väder idag? Om det är öppna vindar, då är det vårt väder. Allt som är öppet är snabbt med den här. Så att, blir det mycket kryss, då är vi nog rätt rökta. Oops. Går det att gå på solcellen alltså? Ja, den är så. En av Hyundai Cups deltagare är en Bavaria 50. Vad har ni för taktik i år för att hålla er i närmaste mållinjen? Moa kan svara på det. Nej, jag tycker Mattias har den. Jättebra. Ja, vi har ju Johan som är vår skeppare och taktiker och kunnig här. Och sen så har vi ju ett helt gäng som har varit ute och övat här igår. Så att, det känns lovande. Vi kommer att försöka gå snabbaste vägen mot målet. Precis. Vi vill inte verka för professionella så här inför start. Vi är en stor härlig familj allihopa. Advisor väljer att slå direkt runt märket. Helt riktigt. Lite tight här. 3-4 båtar. Bogspröt. Och annat som man ska hålla undan. Start nummer 25. Mattias Sund. Med försten. Salvo. Trycker sig in emellan. Hamnar i bakvattnet. Det är en Gamle 40 som är byggd 1983, så det är en riktigt gammal båt. Så det är lite kul att vi är med. Det är ju kanonväder och väldigt fina vindar. Så att vi kommer att slå på skiften hela tiden som vi gjorde förra året. Vi har ju genomfört ett par kappseglingar i år då, med linjen runt som första tävling där vi lyckades mäkta med en sjätte plats. Och sen hade vi en bra placering på OF Offshore Race, så att vi hoppas att kunna även få en bra placering här. Halvvind är väl inte vår bästa bog, historiskt sett i alla fall, så att, vi får väl se. Och tyvärr är det ju halvvind i stort sett hela varvet verkar det som, så att det talar väl lite emot en bra placering. Ni har några spännande tekniska lösningar ombord på båten. Vad är det för något? Vi jobbar ju med livestreaming då, bolaget som står bakom den här satsningen som heter Solid Tango. Och det innebär att vi har en livekamera som sänder live då, runt hela banan egentligen. Så att ja, alla där hemma ska kunna hänga med.
Fire 30. De kommer även att tävla imorgon i bansegling. Citanova vänder upp lite tidigare. Det är tight. Här är det killar som i stort sett kappseglar varje helg. Där går starten. En jämn start. Fyra båtar nästan i bredd. Forum i läst strax bakom. Men i runda där. Som fjärde båt på slutet, men nu har de kontakt med klungan. Vasa 55 special, startnummer 22. Med bröderna Danielsson som delade skeppare, delade ägare säkert på båten. Och en härlig bild. Nu ska vi se om det smäller någonting, om de är vakna i regattakansliet. Det smäller. Och där jublar de som har gått först i mål.